Sverige sörjer Olof Palme som mördades i natt i Stockholm. Hela världen har hyllat Palmes minne. Den sovjetiska partikongressen hedrade Palme med en tyst minut. De svenska socialdemokraterna har utsett Ingvar Carlsson till Palmes efterträdare. God afton. Det var på hemvägen efter ett biobesök igår kväll som Olof Palme mördades. Attentatet ägde rum i centrum av Stockholm. Det var här Palme mördades i natt. Trots ett oerhört polispådrag är Palmes mördare fortfarande på fri fot. Efter mordet flydde han upp längs David Bagares gata och har alltså sedan dess inte setts. Stockholmspolisen anser inte att ett politiskt mord är ett troligt alternativ. Sverige upplever nu både chock och sorg. Någonting motsvarande har ju inte hänt här i Sverige på mycket, mycket länge. Och det finns de som nu talar för att det här var slutpunkten på det öppna svenska samhället. Tjänstförrättande statsministern Ingvar Carlsson betonar i alla fall att det politiska livet fortsätter som normalt. Och han manar till lugn och besinning. Tror ni att det skulle hända i Sverige? Att det är fruktansvärt. Det ska kunna hända något tydligt. Ni trodde inte att det skulle hända i Sverige? Nej, det trodde jag inte. Vad tror ni kommer att hända nu i Sverige? Tror ni att det blir ett slutnare samhälle? Ja, det är möjligt. Det är svårt att säga så här tidigt. Innan det blir avordnat. Vad säger ni? Vad betydde Olof Palme för svenskarna? Ja, han betydde nog hemskt mycket för dem. Så att, ja, det är en stor kille som har gått bort för hela svenska folket, inte bara arbetarrörelsen. Jag såg bilden i tidningen. Jag trodde inte mina ögon. Jag läste om det hela. Jag behövde inte ha glasögonen på för det var stor stil. Men det är ett ofattligt tomrum. Ett vakuum. Vi återvänder för ett ögonblick till nattens händelser. Statsminister Olof Palme och hans hustru Lisbeth Palme var på väg från biografen Grand på Sveavägen i centrum av Stockholm då en okänd man slet upp en pistol och sköt ned honom. Det här skedde strax för ett 11:30 i natt. Palme hade bara hunnit några kvarter från biografen. Han sköts ned bara från några meters håll. Också hans hustru träffades av ett skott. Så här beskriver en av ögonvittnen händelseförloppet. Jag kom körande i min taxi Sveavägen i riktning upp mot Kungsgatan och fick rött lyse vid Tunnelgatan. Och jag observerade på vänster kant att tre personer står. Om de sen pratar eller vad de gör, det uppfattar jag inte. Men jag ser att det står tre personer där i alla fall. Och när jag får grönt ljus och åker, då hör jag det första skottet. Och vänder mig om igen och ser det andra skottet kommer. Varvid personen i fråga faller ner. Och den mannen som avlossade skottet vänder sig om och springer in mot gränden. Såg du om den här gärningsmannen hade någon som helst assistans i form av någon bil i närheten eller någonting sånt där? Eller? Jag upptäckte ingenting sådant, utan det enda var att han vände hastigt om och sprang in mot gränden. Enligt polisen träffades Palme av åtminstone två skott. Paret Palme fördes med ambulans till Sabbatsbergs sjukhus. Lisbeth Palme hade ådragit sig en lindrigare skottskada. Hon fick lämna sjukhuset på morgonnatten. Olof Palme förklarades död strax efter midnatt. Gärningsmannen är ännu på fri fot. Trots rikslarm och stort polispådrag har gärningsmannen ännu inte påträffats. Signalementet har gått ut till alla gränsstationerna. Enligt den svenska polisen kan det vara frågan om en professionell vapenhanterare. Mordet kan ha varit planerat på förhand beroende på det sätt som mordet utfördes på, säger polisen. Fru Lisbeth Palme har uppgett att hon tror sig ha sett mannen tidigare men kan inte säga var eller när hon har sett honom. Olof Palme han var statsminister i Sverige i 11 års tid. Under de senaste decennierna har han kanske mer än någon annan svensk politiker påverkat det svenska samhällets utveckling.
I och med mordet på statsminister Olof Palme förlorade Sverige en älskad och hatad politisk ledare och de nordiska länderna och hela världen en orädd banerförare i säkerhets- och nedrustningsfrågor. Här är Olof Palme i sina kraftsdagar. Segern i riksdagsvalet senaste höst har betecknats som en av hans största politiska bragder. Ur ett nästan hopplöst underläge lyfte Palme socialdemokraterna till en valseger. Olof Palme som blev 59 år gammal dominerade den inrikespolitiska arenan i Sverige nästan 30 år. Han valdes in i riksdagen 1957 och året därpå höll han ett mycket uppmärksammat jungfrutal inom socialpolitiken. Och just socialpolitiken blev Palmes varumärke. Han stödde olika reformer om förbättringar i arbetslivet. Han var den drivande kraften bakom löntagarfonderna. Palmes regeringar förde en målmedveten stimulanspolitik som uppskattades av industrin men irriterade Sveriges handelspartner. Palmes många internationella uppdrag gjorde honom känd över hela världen. Han medlade i kriget mellan Iran och Irak. Han ledde den socialistiska internationalens Afrika-arbetsgrupp och var med om att utarbeta den så kallade Brandt-rapporten om utvecklingsländernas problem. Mest omdebatterad blev Palme för sitt engagemang i Vietnamfrågan. År 1972 jämförde han USAs bombningar av Nordvietnam med nazisternas verk under andra världskriget. Och under de senaste åren tog Palme kraftigt ställning emot kärnvapen. Palmes utrikespolitiska insatser gav honom många vänner men också bittra fiender. Palme som under hela sitt liv arbetade emot våld föll själv för två kulor i natt i centrum av Stockholm. Ja, det var med stor sorg, saknad. Olof Palme och jag har arbetat ihop sedan 1958. Om inte varje dag så i alla fall varje vecka har vi arbetat tillsammans. Ja, det första är naturligtvis att beskedet om att det hade hänt kom som en ren chock. Och de första tankarna går naturligtvis till de nära anhöriga eller förstår deras sorg. Det är ju ofattbart att någonting sånt här har kunnat hända i Sverige. Men själv vägrar jag att tro att det är ett politiskt mord. För det finns inte såna politiska motsättningar i Sverige. Ja. Tror du att sånt här skulle kunna hända någon gång i vårt fredliga land? Nej. Vi hade väl hoppats på att vi skulle kunna undgå det, men nu har det hänt. Och det är ganska fruktansvärt. Ja, han var ju en så oerhört engagerad person. Han var ju många gånger kontroversiell, men samtidigt så hade han ju en stor förmåga att också få oss andra engagerade, till exempel i fredsfrågan, nedrustningsfrågan. Just på det internationella området har han ju betytt oerhört mycket för vårt land. Ingen tvekan om detta. Så därför känns det ju som en fruktansvärt stor förlust för i det avseendet, men också för den interna debatten i Sverige. Och framför allt är det ju en stor förlust för demokratin i vårt land. Olof Palmes jordfästning äger rum om 2 veckor den 15 mars. Med anledning av mordet på statsminister Olof Palme har Sverige idag fått motta kondolenser från en lång rad länder. Här i Finland besökte president Mauno Koivisto i eftermiddag Sveriges ambassad där han skrev sitt namn i den kondolensbok som har ställts fram. Före det hade presidenten uttalat sina minnesord över Palme. Vi i Finland minns Olof Palme som en nära vän, som alltid insåg grunderna för våra åtgärder och ståndpunktstaganden. Han var på ett konstruktivt sätt oroad över utvecklingen i fråga om säkerheten i Norden och försökte finna utvägar att förbättra samförståndet mellan folken. Statsminister Kalevi Sorsa har på den finländska regeringens vägnar sänt ett kondoleanstelegram till Sveriges nya statsminister Ingvar Carlsson. Statsminister Sorsa säger att han har förlorat en nära vän och partikamrat. Vad betydde Olof Palme för er personligen? Personligen var han en nära människa, en vän. Men också som politiker var han en samarbetspartner med vem jag ofta hade kontakter. Informella kontakter. Vi träffades ofta och ringde utan formaliteter varandra. Vi var i en mycket nära kontakt.
Kan man då säga att han hade en stor betydelse också för socialdemokratin och samhällsutvecklingen i Finland? Olof Palme för oss finländska socialdemokrater var en av oss. Vi visste att vi hade en, och Finland hade en speciell plats i hans hjärta. Och så hade han i våra hjärtan. Vad han sa det, vad han tänkte, vad han gjorde var inte bara väsentligt för den svenska socialdemokratin och svenska samhället. Det var också en del av vår ideologisk diskussion och politisk agerande. Reaktionerna på mordet har varit bestörta världen över. I det sovjetiska kommunistpartiets pågående kongress i Moskva hedrades minnet av Olof Palme med en tyst minut. KGB-chefen Viktor Chebrikov, som ledde dagens möte, sa att man i Sovjetunionen är upprörd och chockerad över detta nedriga mord på en enastående politisk personlighet. USAs president Ronald Reagan har uttryckt sin djupa sorg och säger att världen minns Palme för hans hängivenhet i fråga om demokratiska värden och hans outtröttlighet i att främja freden. FNs generalsekreterare Javier Pérez de Cuellar säger att Olof Palme genom sin insats för freden och det internationella samarbetet har lämnat ett bestående arv. Det socialdemokratiska partiets ledning har en utsett en efterträdare åt Olof Palme som statsminister. Det blir Ingvar Carlsson som blir socialdemokraternas kandidat till posten. I sista hand är det riksdagen som väljer statsminister i Sverige. Verkställande utskottet har enigt beslutat att till partiordförande föreslå Ingvar Carlsson. Det var ett enigt verkställande utskott som för en stund sedan beslöt föreslå den tillförordnade statsministern Ingvar Carlsson till partiledare efter Olof Palme. Hittills har den 52-åriga Ingvar Carlsson fungerat som vice statsminister och haft en mycket central roll i Olof Palmes regering. På måndagen ska partistyrelsen ta ställning till förslaget och under den kommande veckan kommer riksdagen att utse en ny statsminister som då heter Ingvar Carlsson. Det verkställande utskottet motiverar sitt val av Carlsson med att han är ideologiskt starkt förankrad och har en förmåga att hålla partiet enigt i kontroversiella frågor. Uppenbart är också att socialdemokraterna i det här läget ville genomföra ledarskiftet med så små ändringar som möjligt. I vilken mån Ingvar Carlsson lyckas fylla det tomrum som Olof Palme lämnat efter sig är det idag för tidigt att spekulera om. Han efterträder ju en partiordförande som i över 30 år haft en ledande ställning inom partiet och i landets politik. Konstellationen som nu kommer att uppstå efter det att den centrala personen i partiledningen är borta är ännu idag svåra att överblicka. Mordet på Olof Palme har redan lett till att bevakningen av ministrarna i Finlands regering har skärpts. Säkerhetsåtgärderna har också effektiverats vid landets gränser. De något skärpta säkerhetsbestämmelserna i Finland syntes till exempel på järnvägsstationen i Helsingfors idag. De diplomater som åkte med ett specialtåg till Salpausselkaspelen i Lahtis bevakades av fler poliser än normalt. Men faktum är att åtminstone hittills har både statsministern och andra ministrar i Finland rört sig på stan, till exempel på väg till statsrådsborgen, utan personliga säkerhetsvakter. Det är bara presidenten som regelbundet har åtminstone en livvakt med sig. Johtaako tämä tilanne siihen, että Suomen hallituksen jäseniä ryhdytään tarkemmin vartioimaan turvallisuusmielessä? Onko se jo johtanut siihen? Kyllä. Mitä muita seurauksia tästä on? Yksityiskohdista minä en luonnollisestikaan kerro mitään, mutta me olemme siis turvajärjestelyjen tasoa nostaneet. Emme huimasti, mutta pyrimme torjumaan tämmöiset tapaukset, mitä nyt on Ruotsissa sattunut. Frågan är nu vilka följder mordet på Olof Palme får för det allmänna säkerhetsklimatet i Finland. I dagens läge är det till exempel rätt enkelt för vem som helst att ta sig in i riksdagshuset, till exempel under pågående plenum.
Krävs det nu några speciella åtgärder i Finland efter mordet på statsminister Olof Palme? Vi måste nu få mer detaljerade uppgifter om vad som har hänt. Till exempel om händelse är orsakad av en individ eller i bakgrunden några mera organiserade åtgärder. Efter denna information vi måste naturligtvis pröva också vilka åtgärder vi måste vidta.